Gör de det med flit? Ja, Jana. De har tydligen bestämt sig för att irritera oss. Titta, har Timur också blivit anime-stil? Fan tjej, bara kolla så råttorna stirrar på oss. Jag stirrar på någonting annat. Okej, Diana, vad tycker du? Du är väldigt gullig, Timur. Jag gillar det också, Diana. Om du gillar det, då gillar jag det. Coolt. Men förresten, var jag så katt då? Gör man så för mig? Nej, knåpar är bara så katt och Johnny inte vill bli anime. Maskot, jag kan redan se vilken typ av fluffig anime du kommer bli. Kort sagt säkert så slog vi alla på turneringen. Jag gjorde 40 poäng varje match. Kaxa inte nu, vi är faktiskt ett helt lag. Men vi vann på grund av mig. Spelar ingen roll, våra motståndare var smala och långa som Pinocchio. Jaha, vad hände sen då? Ice, det är dags att jobba! Basketspelarna, beställ vad ni vill ha! Stör inte Ice på jobbet! Pizza, sluta med det där. Jag är här med grabbarna och vi vill prata basket. Okej, pizza, gör oss 3 milkshakes. Och dessutom så applåderade alla fans för oss. Ja, det är alltså många tjejer som ville träffa oss. Ice, gör 3 milkshakes till och se till att få ut dem i baren. Wow, du har en strikt tjej du. Okej, ni får berätta senare. Basketspelarna, varför står ni här i en klump? Stick härifrån. Ice pizza, gör mig en latte och 2 chokladdonuts. Ice, gör en latte till George nu då. Nej pizza, jag håller på att göra milkshakes till killarna. Du får fixa George. Basketspelarna, är ni fortfarande här? Pizza, vad skriker de? Vi ska ta våra milkshakes och dra. Basketspelarna, de sa åter att sticka från baren. Varför står ni här? Ska jag hjälpa er? Okej, grabbar, vi drar. Det var ett misstag, George. Man gör inte så mot basketspelare. George, visste du att basketspelarna vann? Timur gjorde 40 poäng. Ice. Vadå? Gör beställningarna! Ice, vad är det där för mask du har på dig? Varför täcker du ansiktet? Det är en fråga jag inte kommer svara på. Han vill inte bli en anime-kille. Det här är hans protest. Hej basketspelare, har ni sett Bannis eller? Nej, vi kom precis till skolan. Jag precis spelade en turnering och vi vann. Jag gjorde 40 poäng per match, så maskot, du ska vara stolt att Bannis-skolan har så bra basketspelare. Coolt hörni. Hörni, vad är det som händer på skolan egentligen? Det är någon anime-grej. Maja sa det i telefonen, men jag fattar ingenting. Vad är det här med anime? Vi är på en bunny-skola. Anime. Lägg ner det där. Skojar du eller? Om min tjej vill ha anime-stil, då ska jag också ha det. Jag är det Blondie, varför gråter du? För att George precis gick förbi en och tittade inte ens i hennes riktning. Ja, och kärlek är sådär. En av dagarna man kär, nästa är man inte. Om jag hade varit er så hade jag varit tysta. Ni skulle kunna få en smäll i ansiktet. Precis här, precis nu. Hörrni, imorgon är det dags att inspektera skåpen. Håll dem rena, jag kollar dem. Hej George! Tjenare tjejer. Hallå tjejer. Hej basketspelarna. Hej killar. Idag var vi på turneringen och vi vann. Jag gjorde 40 poäng på en match. Bra jobbat Timur. Maskoten, är du i skolan idag? Varför förmanar du mig inte? Jag ville överraska dig. Milkshakes till basketspelarna. Vad ska Bunnies ha då? Milkshakes Ice. Okej, vi fixar det direkt. Pizza, gör 4 milkshakes. Maskot, vad vill du ha då? Ice, gör en morotsjuice till mig. Maskoten, har du blivit bra redan? Kan du träna nu? Känns allting verkligen okej? Ja, allt är bra. Hej, varför inte Diana och Knopa cheerleaders längre? Åh, maskoten, det är en lång historia. Nedrans. Men nästa maskoten, jag vill också bli en anime-tjej. Du, en anime-tjej? Ja, du kommer vara min bunny. Och vem kommer komma och ta orden från grodorna? För mina tjejkompisar bara sitter här och det är ingen som serverar dem. Tjejkompisar? Er tur kommer snart, grodor. Pizza, jag tog beställning från basketspelarna och Bunnies. Du kan gå till grodorna. Du går till grodorna och jag kan göra milkshake till Bunnies. Pizza, är det här någon hämnd eller? Nej, så tror du egentligen. Oavsett hur mycket du försöker gömma dig i den här masken så kommer du fortfarande bli en anime till slut. Nej. Naiv och korkad. Timur, är du redo? Ja. Saka? Nej, Knupa, jag är inte redo. Nastja, jag hoppas att du inte kommer bli någon anime-tjej. Jag ska tänka på det. Okej, men försök inte övertala mig till att bli någon anime-kille, alltså. Så, Timur, du kommer vara en snäll anime-kille. Du kommer på dig genomskinliga glasögon, en svart teddy-hoodie, jeans och en bunny-ryggsäck, precis som min. Precis som du sa, Diana, så är min kärlek så stark för dig att jag kommer göra vad du säger. Okej, grodor. Jag har bestämt något. Blondie, det är det skrämmer mig nu. Blondie, du kan bara bestämma för dig själv, inte för oss. Jag har bestämt att vi alla ska bli anime-tjejer. Fantastiskt, nu ska vi kopiera Bunnies igen. Anime är inte för mig. Blondie, om du bestämmer det så är det du som blir anime, inte vi.
Nej, för vi är ett lag. Så vi kommer vara tillsammans och alla vara likadana. Anime grodor. Vad ska ni beställa? Jag fattar inte vad det är som är så roligt. Ska ni beställa något eller? Annars kan ni dra härifrån. Men ni behöver inte skratta åt mig. Det finns en anledning till det här. Det är toppen, Timur. Nu dricker vi våra milkshakes. Och sen går vi till omklädningsrummet. Där kommer vi att transformera dig till den nya dig. Snackar! Knopa, nej, jag blir inte någon anime-kille. Jag är basketspelare faktiskt. Och Timur går med på det. Älskar du mig inte? Knopa, jag älskar dig, men jag är inte Timur. Nu får se. Okej, men är det någon träning då? Ska tjejerna träna? Nej, maskoten. Precis lika länge som du inte har varit här så har vi inte haft någon träning. Maja, vänta. Tjejer, idag efter skolan så är det träning. Maskoten, sorry, men idag kommer det inte vara någon träning. Vi är anime-tjejer, vi tränar inte. Det är därför jag inte vill bli någon anime. Timur, du kommer paja basketlaget om du blir anime. Kommer inte alls, jag kommer vara anime och spela basket. Så, Timur, lyssna inte på någon annan. Du kommer vara min anime-kille. Så, allihopa. Eftersom att lärare Mike tydligen inte kan göra någonting åt det här, så föreslår jag att jag tar allt i mina egna händer. Och att vi kommer ha en omröstning här. Ja, låt oss rösta mot de här anime-tjejerna i skolan. Räcker bara henne, vilka är emot det? Lärare Mike? Jag är lärare, låt dem rösta. Jag är emot. Dima. Loren, jag vill inte att du ska bli anime. Ja, vilken twist alltså. Så du vill inte att jag ska bli anime-stil? Men du såg upp till Diana när hon bytte stil till. Nej, men jag är emot. Lärare Mike, kan du i alla fall säga någonting om det? Lalja, det var du som bestämde dig för det här. Och du kan säga något till de här också. De är faktiskt vuxna. Självständiga vuxna. Laila, jag tycker det verkar som att ingen kommer höja sina händer. Och att det här kommer bli skamligt. Nej, ja, det kommer inte bli någon skam. Så, de som inte är emot det här med anime-tjejer i skolan kommer behöva vara under tjänstgöring genom hela skoldagen idag. Emot! Bös, vad menar du egentligen? Du sa att du hade en dröm bara senast i natt om att jag var en anime-tjej. Gigi, jag vill inte gå omkring och vara svartsjuk på hela skolan. Och jag gillar inte det här med anime. Jag vill att det ska vara som förr. Okej, tre röster mot det. Så, vilka mer? Kostia? Jag bryr mig inte. Kostia är också emot. Dima, varför bestämmer du åt mig? Kostia, du är emot det. Kostia, jag förstår inte. Är din röst för eller emot? För. Okej, Kostia. Ska du vara en anime-fotbollsspelare? Rattarna, min röst är också för. Jag kommer också bli en anime-tjej. Ni kommer få se allt. Och jag kommer bli en anime-tjej också. Och min pojkvän Dima kommer också bli en anime-kille. Loren, jag kommer inte vara någon anime-kille. Där kommer du, Dima. Där kommer du. Loren, om du blir en anime-tjej, då är det slut mellan oss. Fattar du? Jag väntar inte, Dima. Okej, tjejer, hur går det med röstningen? Kan jag göra mig redo för lektion, eller? Ja, lärare Mike, det kan du. Men bara vet att vi kommer inte lämna det som det är så här. Vi kommer få slut på anime-grejset i skolan. Vi kommer få slut på det. Dima, bara förvänta dig ett nytt jag. Tjejer, vad ska ni gå någonstans? Om ni ska gå och byta till anime-kläder så följer jag med er. Jag fattar att anime-tjejer är liksom moderiktiga och moderna och så. Men vad är det som händer? Vad tycker ni, grabbar? Hey Mike, jag är inget barn, men jag kollar på anime. Ja, han har till och med en anime-bakgrund på sin telefon. Hey Mike, alla de här tecknade bilderna och så är för tjejer. Varför röstar du inte emot då? Om tjejerna vill klä ut sig så får de göra det. Varför bryr jag mig? Kanske för att en kompis frågade. Du kunde inte rösta åt mig. Tima, alla får ha sin åsikt. Du är emot anime på grund av låren. Jag har inget med det att göra. Inget med det att göra. På senaste tiden har ditt stöd för mig varit noll. Okej, grabbar, stick härifrån nu. Jag behöver göra mig redo för lektionen. Hela resten togs från mig. Jag kommer bli en anime och du kommer vara min anime-pojkvän. Okej, så på sax, ska vi spela basket? George, jag är faktiskt ingen basketspelare. Jag spelar fotboll, jag kom bara med sax. Det var bara så att basketspelarna inte var här idag, så vi tänkte vi skulle gå och kasta bollen. De har faktiskt kommit tillbaka och de håller på och skryter om någon himla tävling. De var med i festen, ska vi spela? George är en bra basketspelare. George, jag spelar inte. George, du är ingen basketspelare. Du kan inte ens hålla bollen rätt. Inte hålla bollen! Ha! Timur, du behöver inte göra detta. Sagt att om du inte vill så gör det inte, men jag har lovat Diana. Men Timur, varför ska du bli anime? Du är en basketspelare. Okej, alla, nu ska vi träna, så byt om. Jag ska inte träna idag. Ser du inte att jag har jeans på mig? Nu ska jag gå och byta om för Diana. Hon väntar på mig. Timur, du chockar mig. Jag förstår ingenting. Okej, grabbar, nu spelar vi. Nej, vi ska dra! Ja, okej, basketspelare. Kan jag få spela med er då?
Grabbar, är jag den enda som tycker att George börjar bli jobbig? Nej, det är inte den enda. Okej, grabbar, ni kan spela med George. Jag går till omklädningsrummet. Diana väntar på mig. Tabor! Vi ses sen! Jaha, ni verkar rädda. Ni har ju vunnit allting. Ska ni gå och skryta till alla så får ni ju spela också. 2-1, okej? Den här George börjar göra mig förbannad. Nu spelar vi. Åh, sådana där trick behöver du inte här. Jag kan göra precis samma. George, nu har du kaxat med fel personer. Nej, ni basketspelare, det är ni som har kaxat med fel. 2-0. Vad skrattar ni åt? Nu kör vi, 2-1. Se vem som gråter. Så Maja, vad är dina animekläder då? Maja, kom igen. Nej, jag har redan beställt kläder till mig själv. Jag beställt linser. Men leveransen kommer inte vara för nästa vecka. Okej, Maja. Nastia, så har du bestämt dig? Jag vet inte, tjejer. Jag vet inte vad allt det här betyder. Jag gillar inte riktigt den här idén. Jag är mer bekväm med vad som jag är nu. Nastia var inte röd. Det här är toppen. Vi är speciella. Och då ser ju alla titta på oss. Alla tjejer i skolan är ju avundsjuka på oss nu och vill bli som vi. Till och med Lauren och Taya frågade om inte de kunde få bli som oss och gå med i våran rörelse. Ja, inte alla. Till exempel jag vill inte. Och sen har vi råttorna. De går runt i skolan och hettar upp alla. Vad med en röst emot er? Råttorna? Men de kommer inte kunna göra någonting. De var avundsjuka. Maskoten, så kan du bli vår animevän? Ja, maskoten, snälla var min animepojkvän. Maja, nej, du skrämmer mig nu. Jag kommer inte bli någon anime. Jag är maskot för bunnylaget. Som du vill, maskoten. Så då är du inte med oss. Och förresten, Timmy kommer komma hit snart. Säg bara, kolla vilka coola glasögon jag köpte honom. Och den här hoodien. Wow, jag säkert kommer se riktigt coolt ut. Tjejer, kan vi bli färdiga med den här showen nu? Och så kan vi bara gå tillbaka och se som innan igen. Nastia, det kommer inte bli som innan igen. Ja, har ni tänkt på om Abby får syn på er? Vad kommer hända då egentligen? Anime-tränare! Tjejer, men verkligen bara föreställ er. Vi är anime-cheerleader. Vi har en anime-coach. Vad har du, maskoten? Du 100% borde vara min anime-pojkvän. Jag är rädd att bara föreställa mig ett anime-cheerleading-lag. Maskoten, vad är du rädd för? Jag tycker det verkar som att av alla killarna i skolan så är du den som passar anime-stilen bäst. Behöver vi knappt göra om det allt? Maja, jag är ingen anime. För tillfället, maskoten. För tillfället. Ja, förresten, jag kommer ha anime-fest i mitt hus den här helgen. Vilka kommer dit? Vi kommer. Jag kommer. Och så Kat. Han kommer bli en anime-kill också någon dess. Toppen. Demur är sen. Kanske han har ändrat sig. Nej, det är när jag såg hans ögon. Han har 100% bestämt sig för att bli en anime-kille. Han vill verkligen det här nu. Jo, ja, såklart. Varför skulle jag tvivla på min pojkvän? Han kommer bli min gulligaste, finaste, blonda anime-kille. Jag kommer en anime-brunett. Diana, förlåt att jag är sen. Jag var i gympasalen med George. Kolla, okej, jag har jeans på mig. Vad ska jag ha mer? Timur, oroa dig inte. Jag har allting du behöver. Vad är det för glasögon? Ska jag bli någon sorts nörd? Timur, varför tänker du att du blir en nörd? Du kommer vara den gulligaste anime-killen. Kom igen, sätt på dem. Och här har vi din hoodie. Okej, jag fattar. Okej, Timur. Ta och byt om då. Precis nu? Ja, nu på en gång. Sen kan vi mötas upp igen när du är i full outfit. Och det här är din bunny-ryggsäck. Tjejer, nu går vi. Nastia, Maja, följer ni med oss? Nu är det fast, Timur. Du fattar ingenting, maskot. Jag kan inte säga nej till min tjej. Jag älskar henne. Okej, Timur, men det är faktiskt redan för mycket. De är bunny-tjejer, inte anime. Maskot, snart kommer du också vara anime-killa. Du har inget val. Timur, skräm mig inte. Jag kommer inte bli anime. Jag är en maskot. Gör de det med flit? Ja, Jana. De har tydligen bestämt sig för att irritera oss. Titta, har Timur också blivit anime-stil? Fan, tjej, bara kolla så råttorna stirrar på oss. Jag stirrar på någonting annat. Okej, Diana, vad tycker du?
Du är väldigt gullig, Timur. Jag gillar det också, Diana. Om du gillar det, då gillar jag det. Coolt. Men förresten, var jag så katt då? Gör man så för mig? Nej, knåpar är bara så katt och Johnny inte vill bli anime. Maskot, jag kan redan se vilken typ av fluffig anime du kommer bli. Jag kommer gå nu och handskas med den. Jag kommer gå nu på en gång. Jana, det behövs inte. Vi kommer bete oss mer civiliserat. Laila, hur? Vi har noll stöd. Vad ska vi göra näst? Vi kommer bete oss på samma sätt. Hur, Laila? Hur? Hur? Vi kommer egentligen bli anime-tjejer vi med. Du läste mina tankar. Jana, nej. Vad menar du egentligen? Det är bara för att sabba för dem. Råttor, det finns inget behov av så mycket ilska. Det är bara att acceptera det som faktum. Snart kommer hela skolan att vara anime. Jag föreslår att ni också blir anime. Det kommer bara vara mycket bättre. Ja, det kommer vi. Och vi kommer bli sån anime att ni kommer fortsätta avundas oss istället. Utmärkt, råttor. Till och med råttorna gav upp. Så en efter en kommer hela skolan att bli anime. Som ni irriterar oss, bunnies. Vi är inte bunnies. Ni är anime-tjejer. Maskoten, vad tycker du om allt det här egentligen? Det är illa. Vi måste förändra allt. Vad är det som har hänt här? Är det någon som bråkar eller? Värre, råttorna har sagt att de också ska bli anime-tjejer. Okej, hörni. Det här är slutet. Om till och med råttorna gör upp så kommer hela skolan bli anime. Ja, jag kan inte föreställa mig själv i någon sorts anime-utstyrsel. Sakat, bara titta på Timur. Och kolla vilken häftig stil han har nu. Sakat, jag tror nästa anime-kille kommer vara du. Tack du, Timur. Du är en riktig kompis. Tja, nu tror jag vi kan gå till kafé. Dricka varsin utsökt latte. Så kan vi bli lite sena till lektionen sen. Nasti, jag tänker följa med oss. Visst, för att bli sen för lektionen, där är jag med er. Nej, tänker du fortfarande inte komma ut därifrån? Hur länge ska du ha kvar? Nej, pizza, jag stannar här. Jag kommer inte bli någon anime-kille. Nej, vi kommer att vara ett anime-par. Hela skolan ska ju bli anime-stil. Vad ska vi vara, eremiter då? Pizza, jag är hellre en eremit än en anime-kille. Sluta sparka på dörren, vem ska reparera den? Du kommer reparera den då, fegis. Hej, pizza. Varför så mycket aggression? Vad är det som pågår här egentligen? Ice vill inte bli en anime-kille, så han låter inte på toaletten. Jag är ingen fegis. Jag vill bara vara den jag är. Pizza, oroa dig inte. Lita på mig. Ice, ta och öppna. Så Ice, imorgon kommer du ta av den här masken, den där kepsen och det där förklädet. Och så kommer jag hitta en cool anime-kille-outfit till dig. Du vill väl fortsätta vara en barista i det här kaféet? Yes! Ja, det var det beslutet helt enkelt. Nu, gör 8 utsökta karamellatte till oss. Kom nu, anime-killen. Jag är din anime-tjej och vi kommer vara ett anime-par. Så hörni, vad tycker ni egentligen? Skulle ni tycka om hela bunny-skolan istället blev anime-skolan? Skriv ner i kommentarerna. Glöm inte att likea videon. Prenumerera på kanalen. Klicka på den där klockan och vänta på ett nästa coola avsnitt. Ses alla igen snart, så hej då allihopa! Knopa, jag vill inte! Tack att man litar på mig. Du kommer vara en riktigt cool anime-kille. Maskoten, går du med på det? Jag håller med. Du är bäst! Johnny, vad ska vi göra? Ja, jag har redan bestämt mig. Jag vill också vara en anime-kille. Mad!